Edgar Ström, hej! Det var Adolf Hulta, hade ju varit på bio och det här, han blev ju engagerad, han vet du, efter den rysliga uppståndelsen det var i filmen, vet du, och på väg hem tänkte jag att det skulle vara vidigt att få det, han var lite uppjagad, skulle få liksom få fleta lite han då, som Stallone. Och så han tänkte att jag gör så här sundsk roulette. Han går ner till Stora Vägen och väntar där, och den första som passerar så slår han på trynet, tänkte han. Ja, så han stod där, han och väntade då med uppjagad som han var, och det var ju Hulta, så det får ju inte så riktigt mycket bilar eller så här. Nå, i alla fall så visade det sig att det kom ju Trump Jesus förbi med cykeln, och Adolf ropade, hörru, lag dig hit, hörru. Trump Jesus då, som är en lugn och beskedlig människa, så stannar ju och undrar ju då vad Adolf vill ha. Jag hörde, sa han, du ska ha en psykologisk test, sa han. Adolf alltså. Jaha, sa Trump Jesus. Vadå då? Jo, du ska ställa ifrån den cykeln, sa han. Och så ska du ställa den här 1,5 meter från mig. Och så ska du titta lite norröver mot stjärnorna. Nej, jo, det verkar ju intressant, det tyckte Trump Jesus. Så han satt av cykeln och lagde ner i diket och parkerade bredvid. Det här var på vintern, ska sägas. Och det här, och så ställde sig då 1,5 meter från Adolf. Som stod snöd på sig handskan till lika då, och det noterade ju inga Trump Jesus. Och Trump Jesus sa, jag bara titta, ja, vad ser du? Så frågade Adolf. Ja, jag ser väl Stora Björn kanske, sa Trump Jesus. Jag hörde, vänt lite, du ska du få se på andra björnar, sa Adolf. Vet du. Och flätar ju till Trump Jesus tvärs över näsbenet, vet du. Och Trump Jesus sprättar ju iväg, vet du, 17-18 meter och gled, vet du, på isen, på vägen. Och det blodet rann, vet du. Näsan var ju krokogarden på Trump Jesus. Och Adolf, han fick ju så han insåg, vet du, nå tog han till lyckträff. Nå, i alla fall då, där låg ju, vet du, Trump Jesus blodigare och ojade sig och aj, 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 och varför slog du mig sådär hårt och sådär, jag sitter på Rocky 1 och vi måste flätta till någon och det blev du det. Jaha, ja, jag vill inte vara med, ja, nej, du kan laga det härifrån och hastiga en kvick, sa Adolf då. Trump Jesus liksom vingen tog cykeln och vingarna iväg, han fick, och det där berättas sen då Adolf och burra innan och sa, jävla, det var så villiga klockren träff. Så det var som sagt, så, men när man ser till det hela med andra så ska man säga så här, man kan inga göra vad som helst. Utan man ska då bara inga flätt till folk hur som har det, för så det sa, jo, nu är det ni, tack och hej!